kollade väderappen nu och idag så står det att det ska vara sol hela dagen i alla fall. Men dock, det ska blåsa jättemycket idag igen. Jag kollade så här med vinden typ alla dagar som kommer upp, och det är liksom på onsdag som när vi åker hem som vindarna liksom så här ska börja avta. Vi prickade in en dålig vecka. Fast det hade kunnat vara sämre, för precis innan vi åkte, några dagar innan vi åkte, så har det liksom varit så här, alltså riktig storm. Det har åskat, det har regnat skitmycket, så det hade ju varit jättemycket sämre. Så är det ändå tur. Vi håller på att byta kläder och smörja in oss nu. Idag ska vi ju hyra fyrhjuling och köra runt på ön. Så jag tänkte ha baddräkt, en nedandel och sen en skjorta över. Bästa solkrämen. Det är här framme. Vi har tänkt att vi ska hyra fyrhjulingen. Vi har fått fyrhjulingen nu. Vi har tankat den. Men dock så har vi typ så här ingen täckning någonstans. Så vi kan inte kolla på kartan, så vi har ingen aning om var vi ska. Nej. Så, okay. Vi har stannat här nu på ett ställe för att se ut att vara lite fin utsikt. Nu är vi framme vid vårt första riktiga stopp vid en strand som ska vara jättefin. Ja. Hej. Hej katten. Hejsan. Hejsan. Alltså jag blev så jävla förvirrad med euron. Alltså det kostar 2,50 och så tog jag en 20 euro och så tänkte jag att det var 20 kronor så skulle jag ha 2,10 och så ja. Men den räckte ju gott och väl. Ja. Ja. Tack. Kolla så himla fint här va. Jävla vågor bara. Det var verkligen skitjobbigt att gå upp. Men nu tänkte vi att vi ska köra vidare till nästa ställe. Här är full kaos. Om ni åker hit här, åk inte hit med bil, för alltså här är inga parkeringsplatser. Den här utsiktsplatsen just nu, eller om man tar båt, för hela den stranden är avstängd. Så man kan liksom inte åka dit och paddla. Jag vet att jag såg en TikTok om varför de stänger av den ibland. Men jag minns inte vad det var. Det var någonting typ att det ramlade där.
heter Bergen, men jag är inte säker, så det var bara killgissning. Vi köpte ett litet hus. Det är ganska långt till dit vi ska köra. Vi är äntligen framme vid den här Lighthouse. Fast jag är så lugnt i röven. Och är kissnödig. Nu har vi fått in vår mat som kostar en förmögenhet. Och det ser sämre ut än vår all inclusive mat. Men du skulle ju inte rekommendera att äta här. Nej, det var undermåligt och det var dyrt. Ja, det var jättedyrt. Vi betalade 654 spänn. Alltså min pasta kostade 25 euro. Och alltså det var så här Lidl-pasta. Ja. Det är alltså min skaldjurspasta som jag gör hemma i 1000 euro. Kycklingen smakar inte jättemycket heller. Nej. Så det var en besvikelse. Hade jag skippat. Kanske ta en drink här i så fall. Desserterna såg god ut. Ja. Men vi testade inte. Nej. Så vi tänkte att vi var tillräckligt besvikna på maten. Ja. Jag andades in. Gott. Men att köra fyr, inget tips? Ja, och alltså om man så här ska åka runt här på ön så hyr fyrhjuling absolut inte bil. Alltså det är så, just jag skulle spräcka. Alltså det är så trångt. Alltså, där är inte direkt någon parkeringsplats som någonstans. Nu kom vi lite tidigt på den första stranden som vi var på, så det var inte så mycket folk. Men när vi körde på den första stranden med folk här, så var det absolut inte plats till några bilar. Vi är framme här på Banana Beach. Vi har parkerat här. Här var faktiskt här parkering i skugga, vilket är skönt för att det blir så jävla varmt på den där svarta sitsen. Och den står i solen ett tag. Man så här bränner bort skinkorna. Då var det dags igen att köra ännu en tur, men nu ska vi faktiskt köra hem. Klockan börjar närma sig 5. Vi har ändå varit på lite olika ställen. Nu känner vi oss lite trötta. Och vi ska ju äta middag och sånt också. Så jag fick så här jättemycket märke efter min hjälm, så jag kan inte ha den så hårt. Så nu kör vi hem. Left of last night behind, and I need to get some peace of mind. And when I need some peace of my heart, I know where to find it. Vi är tillbaka på hotellet, har tagit oss en drink. Vi är så jävla törstiga nu. Kolla, Sebbes handbränna här efter han har kört. Fint. Nu är vi redo för mat. Jag är så jävla hungrig. Så här sent äter vi aldrig. Vad är klockan då? 7. Klockan är 7.
Och det är väldigt sent för mig. Här har vi kvällens middag. Jag var lite tråkig idag, men jag tog det här jag längtat efter. Jag trodde de skulle ha det där vi åt på restaurangen idag. Med friterad bläckfisk. Sen tog lite pommes, lite pizza. Sebbe tog lite blandat. Och en öl. Och jag tog Fanta. Kommer Fanta ut? Jag glömde filma min efterrätt. Men jag tog någon sån här med orange grejs på. Sen har vi choklad. Och sen så tog jag lite bananglass. We get to the first one and we give you the right answer, but we're gonna swap the papers with... Okay, let's go DJ, question number one, 30 seconds for every question. Please name the movie Titul Filmo. Ikväll så var det musikquiz, nej inte musikquiz, filmquiz och sen så var det disco och drink. Dryckeslekar, typ. Alltså jag är så jävla trött. Jag blir jätteledsen för att det kom en katt. Och den ropade i soptunnan som stod bakom oss efter mat. Och jag mådde så himla dåligt av det. Och vi har liksom ingen mat eller sånt. Ingenting att ge den. Så jag mådde bara jättedåligt av att säga det. Imorgon hade vi egentligen tänkt att vi skulle åka in till Sakuntos stad. Men alltså vi körde igenom där idag när vi körde hem. Och det såg inte så jätteintressant ut. Så vi tänkte att imorgon så tar vi nog minigolfen. Det känns som det är roligare. Men det får vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas ni har tyckt om den, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!